En del skriver böcker, en del bygger hus, en del gör musik med toner i. En del jobbar på sjukhus, en del tänder ljus. Det är säkert bra, men det är inte vi. Spaghetti, tomater, olja och färskost, kaffe och kattmat och ris. Icas egna varor som vi gjort själv. Icas egna varor, jobbar varje helg. Icas egna varor.